Att välja tandläkare är inte alltid så lätt. Därför har vi identifierat vad som är det viktigaste och implementerat det i vår verksamhet. Vårt team har bred och djup kompetens samt lång erfarenhet, vilket gör att du inte behöver gå till fler kliniker för att få hjälp. Vi värnar om din tid. Därför utför vi högkvalitativa behandlingar i en toppmodern klinik så att du slipper komma tillbaka onödigt många gånger. Vi är dessutom lättillgängliga. Ni hittar oss inne på Frölunda Torg. Dit är det enkelt att ta sig kommunalt, och kommer du med bil så finns det gott om gratis parkering. Kliniken är dessutom handikappsanpassad. Så lista dig hos oss på Västra Frölunda Tandläkarna. Modern och pålitlig tandvård, nära dig.